Patrik Karlqvist som är med och vänder på den här matchen i stort sett och på egen hand. Det blev 6 assist som du stod för. Ja, beskriv vad du känner just nu. Nej, jag vet inte. Det är sjukt. Jag har aldrig hänt förut. Jag vet inte. Jag tycker det är så jävla bra moral. Jag tycker att efter första jag var lite less där. Så tycker jag att vi steppar upp ordentligt. Sen vi kommer släppa i mål. Liksom, men nej, jag är så jävla stolt över grabbarna där inne. Ja, vad känner du lagmässigt? Är det som gör att ni ändå, alltså, är det 3-4 tvåmålsunderlägen som ni till slut lyckas vända på? Ja, exakt. Nej, men alltså, även var det än står, liksom, vi backar inte. Vi fortsätter forechecka. Vi ser liksom efter att vi börjar gasa på att deras backar blir lite försiktiga och lite liksom slänger lite med puckarna. Och då vill man fortsätta och vi lyckas vinna några puckar på det sättet också. Nej, men sjukt glad är jag. Ja, Patrik, du sa inför att du var väldigt tillfreds med din säsongsinledning. Vad känner du efter den här adderade kvällen? Nej, jag vet inte. Det är helt sjukt. Alltså, jag vet inte fan vad jag ska säga. Sorry, men nej, jag vet inte. Det har gått rullat på jättebra. Så nej, bara jätteglad. Det har hänt några gånger så där att spelare kommit upp i 6 poäng på en match, men det var 12 år sedan senast ungefär. Jag vet inte hur du känner kring din egen karriär och vad du kan beskriva. Har du någonsin gjort så många poäng i en och samma match för egen del om du letar dig hela vägen tillbaka till ungdomstiden om du så vill? Nej, jag minns nog inte, helt ärligt. Jag tror inte det. Det var väl i ettan när jag spelade med Västervik hade jag några på 5 poängsmatcher tror jag, men 6 har jag nog aldrig gjort. Vi säger så, Patrik, och grattis till vändningen och grattis till 6 assist. Tack så jättemycket. Till Suomela. Karlqvist. Och här kommer avslutet! Boxaren! Det är i matchen för IK Oskarshamn. Ett utrymme. Karlqvist släpper elegant i Burström. Situationen. Man ska naturligtvis kolla på detta. Och det var så vackert och det var så typiskt. Patrik Karlqvist. Ett antal av de där. Suomela. Karlqvist och bra spel! Hinner så hålla deras första för säsongen. Karlqvist mot Suomela! Och då är det bara ett mål som skiljer igen. Och det är 4-5. Antti Suomela är... Och Sund som har ont men har tagit sig upp i alla fall. Försöker försvara så gott han kan. Karlqvist och skott in i mål! Hynek Sohorna! Oskarshamn har tagit sig tillbaka. Och Hynek Sohorna med både första och andra målet för säsongen. Suomela som sätts i arbete av Karlqvist som stod för en liten luring. Suomela! Oskarshamn vänder och vinner. Matchen slutar 6-5 efter förlängning. Oskarshamn.